Hej, vem minne. Byxorna försvinne. Hej och välkommen tillbaka till en helt ny video med mig, Svensk Drama. I förra videon så bad jag er om 1750 likes och vi nådde över fucking 2000 fucking likes, vilket är sjukt nice. Jag är sjukt glada att ni gillar det jag gör. Tack som fan helt enkelt. Så i denna videon vill jag jättegärna nå 2000 likes. Så glöm inte bara bam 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 maxa de där likesen. Så släng oss helt enkelt rätt in i nyheterna. Våra första nyhet kommer från en YouTuber med över 177 000 prenumeranter på YouTube, vilket är Ida Varg. Och Ida Varg är som sagt gravid. Stort fucking grattis ifrån Svensk Drama och alla andra som kommer härifrån. Hoppas allting går sjukt bra och all lycka till dig Ida Varg och din pojkvän Gulligull. Sen kommer vi till våran andra nyhet som handlar om Lucky Doris, som strävar mot att kvinnokroppen inte ska sexualiseras. Ja, för hon la upp denna bild på sin Instagram. Och ja, jag tycker att detta är väldigt starkt av dig Lovisa, och all kärlek till dig. Och jag hoppas verkligen att kvinnokroppen någon dag blir ej sexualiserad. Vi rullar vidare med nyheterna. Och ja, det är så här att Joakim Lundells hus är återigen i fokus. Och det är faktiskt så att säljaren har skickat in en stämningsanmälan mot Joakim och Jonna. Joakim och Jonna, jag önskar er all lycka till med det här. Och det är absolut inte okej att sälja ett hus i sån där kondition. Heter det så? Jag vet inte fan. Ja, det är inte okej. Vi fortsätter med ännu en nyhet, och denna nyhet kommer handla om JLC, tre stora YouTubers som har en kanal tillsammans. De gjorde en video där de visade sätt man kunde få gratis snabbmat på. Detta upprörde otroligt många, speciellt unga som jobbade på McDonald's. I videons slut berättade de att de gick in i restaurangen och berättade att de hade filmat och betalat maten och sa förlåt för att de blev upprörda. Hejsan allihopa, nu är det så här att vi JLC la upp ett väldigt dumt klipp i söndags som vi missbedömde helt och hållet, och det vill vi be om ursäkt för. Och jag vill passa på att be om ursäkt till alla som har drabbats inom de här snabbmatskedjorna och så vidare, och ni som tog illa upp. Och ja, ibland blir det bara fel, ibland missbedömer man saker. Syftet med kanalen är att vi ska testa allt. Vi vill testa allt på ett humoristiskt sätt. Och denna gången så blev det lite galet. Men jag hoppas ni kan förlåta oss för det. Men ändå la de upp det här. Men i dagläget så har de tagit bort videon för att de kände att ja, det var helt enkelt fel av dem att göra det här. Detta kan tolkas på många olika sätt, men vi får hoppas att ingen av arbetarna blev arga och att vi helt enkelt kan komma överens att man inte ska göra videos där man visar hur man får gratis mat. Det var alla nyheter för idag. Jag vill bara tacka alla för som fucking support på mina streams, och det är så jävla roligt att streama helt ärligt. Tack som fan allihopa för den kärleken man får. Vi har som sagt snart nått mitt mål med 2018, vilket är att nå 50 000 legender på kanalen, vilket vi, alltså vi är sjukt nära. Så är ni nya på kanalen får ni jättegärna prenumerera, och glöm inte att sprida min kanal. Legit, det är så sjukt jävla nice att vi har nått det här snart, så tack som fan helt enkelt. Glöm inte att gilla videon. Och jag vill bara säga så här, alltså ett speciellt stort tack till en person som heter Clueless Balkan på YouTube. Och alltså helt ärligt, han har donerat över 10 000 kronor till mig. Skulle du verkligen uppskatta, skulle du verkligen hjälpa mig, skulle du... What the fuck? Nej, nej. What, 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 what? Nej, nej. Clueless fucking Balkan kommer in med 1000 fucking kronor på Swish! Alltså, vad händer?
Vad händer? Vilket hjälper kanalen otroligt mycket. Jag menar, alla de här pengarna kommer gå till kanalen, helt ärligt. Och ingenting annat. Ingen Nocco, ingen pizza till mig. Utan allt kommer gå till kanalen. Bättre webcam, bättre mic, allt sånt där. Bättre gear och allt sånt där, kameror liksom. Det kommer bli så sjuka videos i framtiden. Tack vare alla donationer. Vi kommer göra sjuka pranks. Vi kommer göra alltså jävla nice i sommar. Så jag vill bara tacka, big shoutout till Klurisbalken, som är otroligt aktiv i chatten. Så går ni in på mina livestreams, som är 19.00, alltså klockan 7 på dagarna, så kommer ni säkert se Klurisbalken. Så glöm inte att skriva ett fett nice meddelande till honom, så blir jag nog skitglad. Så jag menar, tack som fan för att du håller chatten ren och prydlig, bror, tack som fan. Det var alla nyheter för idag. Tack som fan för att ni varit här och kollat. Glöm inte att likea, glöm inte att prenumerera. Och ha en helt underbar dag, helt enkelt. Så ses vi helt enkelt i min nästa livestream 19.00 eller i nästa video. Tack.